Goddag gott folk och välkomna till en liten ny vlogg här. Ni sitter med min brorsa i bilen. Jo. Och vi ska åka och hämta sappen, eller Adrian som den heter. Och nu kommer bältet. Nu piper det. Så, ja. Hej Samuel. Sådär, nu är bältet på. Så vi ska åka och hämta Adrian eller sappen då på centralen. Och vi som inte vet vem det är min polare från Skåne. Adrian, vad fan, sluta säga sappen. Adrian, man heter sappen på YouTube, men han gör inte YouTube längre, så det är så här, ja. Men då blir det Adrian. Då blir det Adrian. Men han, vi ska hämta honom på centralen. För han, eller vid centralen, vad säger man? Centralen bara. Ja, centralen. Ja, men man måste säga på eller vid, kan man bara. Vi ska åka hämta han centralen. Vid centralen. Ja, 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 i alla fall. Så han åkte tåg till Stockholm. Så han kommer vara en vecka, det blir skitnice. Nu har jag snackat. Det är mer än en vecka, va? Jag kommer filma en vlogg idag när vi åker här. Oh jävla vad du kör galet. Jag kommer en liten vlogg idag när jag åker hämta han. Och en liten kvällsvlogg helt enkelt. Så... mums. Okej, så nu skulle vi tanka det på Ingrom, men det var slut på bensin här vid... ja, vid den här sidan, vid den här var det. Men på den här sidan så är det bensin. Jag skulle tanka min moppa igår, då var det samma sak också, att 95 bensin var slut. Så vi skiter det och åker direkt. Eller ska vi stanna i Nacka kanske? Vi tankar på vägen hem. Vi tankar på vägen hem, helt enkelt. Så vi rullar mot centralen. Kolla regplåten, kolla. Kolla var den är från. Vilket land är den från? Ryssland, Ryssland! Ryssland! Putin! Mm. Soka. Nej, men vi har en rysk bil framför oss och jag vet inte riktigt, alltså du borde typ köra in i den. We used to have it all, but now I couldn't go, so over the apart, oh. Gott folk, där uppe var splay-grejen, du vet det som alla hade upp innan på guldtuben, där uppe. Nu är vi här igen. Där gick man in. Okej, så gott folk, vi är nu framme. Och hans tåg är typ framme om en halvtimme. Så ja, vi kommer bestå och vänta här ett tag. Så vad ska vi ta på nu? Ja. Nej, vi får sitta och vänta här i typ ungefär en halvtimme, 35 minuter. Så så gott folk, han sitter och väntat i ungefär en halvtimme på Sappen eller Adrian då, så jag ska gå ut nu, för han är typ framme när som helst. Yes, jag ska gå ut och möta nu. Oh, yeah, fuck this shit, I'm out. Okej, så jag vet inte riktigt vart jag är nu, men jag tror jag hittar rätt. Jag vet inte riktigt, de har ju gjort om lite här sen jag var här, så vi får se om vi hittar helt enkelt. Okej, så där borta ligger det. Jag gick förbi det. Så nu måste vi gå om. Jag har hittat sappen, han har inte sett mig än, så jag ska skrämma honom. Jävlar Svean. Jag såg det där. Jag stod där nere. Var det därför du klickade? Ingen. Var det därför jag klickade? Här är han, the one and only. Jag är lurking. Alltså kolla. Adrian har då anlänt till centralen, Stockholm, centrala Stockholm. Så nu ska vi bara gå till bilen helt enkelt. Ja, min brorsa sitter och väntar i bilen på oss, så sen ska vi köpa pizza där hem och käka. Fullt. Där har vi den. King. Är det bara datorn här? Det är datorn och massa kläder. Okej. Okay. Massa kläder. Inte bara Ikea den här gången. Så är jag. Perfekt. Samuel fixar. Samuel fucking vet vad så. Sen är det bara slår in. Känns som hemma liksom. Ja, vi hade tänkt att tanka på Circle K då, men som ni ser så har de legit, alltså det går inte att tanka någonstans. What the fuck har de gjort? Okej, så här ser det alltså ut när de håller på att bygga dem. Det är liksom, det går bara att tanka på ett ställe, det är fett ripping pepperoni alltså. Hallå? Tja, jag tänkte beställa 4 pizzor. Yes. Nice, king. Kom med pizza, det. Alltså det här var inte alls uppgjort. Pizzor, vänta. Förlåt. Aj! Aj! Han slog till mig på läppen. Så där gott folk, nu har vi käkat pizza. Det var typ ganska länge sedan, eller? Mm. Och alltså, jag åt en hel pizza men jag blev inte mätt. Vad fan, alltså min magsäck är så jävla stor. Skitsamma. Nu är jag på väg ner till vattnet och ska bada lite bastu. Teder och min brorsa tog karen. Han tog karen ner. Han tog bilen ner för han skulle ha med sig ved och grejer, så
Vi går ner. Det kommer, vi ska få lite skjuts av han, så hopp upp här. Jag har tagit bort takräcket så det är lite filat. Nej, där har vi så. Sådär ja, nu är bastun igång. Nej, inte, den är låst. Vad är det, låst? Det är helt mörkt där, man ser inte. Vi har satt igång bastun precis, så vi väntar bara på att den ska bli lite varm helt enkelt. Så det tar en liten stund. Först ska man bada, sen ska man spela i. Ja, vi ska basta ett tag nu. Det ska bli skitnice. Let's go! Så jag och talk, nu har vi bastat klart här. Det var riktigt nice, Tedo steg upp med bilen. Så vi får gå hem, men skitsamma. Nu har vi bastat, det var riktigt kul. Jag står här för att det är en lampa här och det finns ingen lampa någon annanstans. Men den här dagen var faktiskt riktigt nice. Så vi har gjort mycket på den där stunden Sappen har kommit hit idag, eller Adrian. Så yes, det var lite en kort vlogg för idag. Jag kommer vlogga mer den här veckan. Men om tyckte vi var bra. Vloggvecka. Om tyckte vi var bra, vad ska ni då? Tumme upp. Tumme upp videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Och kommentera någonting ni vill att vi ska göra i videorna nu. Jag kommer att vlogga en del nu när Sappen är här då. Så yes, vi ses i nästa video. Ha det bra. Ha det gött. Peace.